Många tror ju att man bara kan slå riktigt högt gräs och nässlor och så med lien, men det går ju alldeles utmärkt att sköta en mindre del av sin trädgård verkligen som gräsmatta som man ständigt har kort. En fördel då kan ju vara om man bara ska slå sånt med en väldigt platt yta, att lien är ganska jordlagd, det vill säga att den ligger ganska platt mot marken så här i slaget. När det inte är några hinder och så kan man tillåta sig göra det, då är det väldigt lätt att få kort. Annars när det är oväntade hinder så vill man gärna ha den lite mer jordlagd upp så här. Slår man bara gräsmatta så kan man också ha ett lie som är ganska platt så här och inte så uppåtkurvad, som är bra att ha om marken är väldigt bucklig. Så just här brukar vi sitta med lite trädgårdsmöbler, och på den här fläcken vill vi ha fint hela sommaren och inte något högt gräs. När jag slår en gräsmatta så här så brukar jag alltid jobba med att trycka ner lien ganska mycket i marken. Den här lien ligger inte särskilt platt egentligen, men jag går ner i en ganska lite hukande ställning och trycker ner i ordentligt på den här fina ytan. Och det här är ju någonting man liksom, trots att jag har gjort det här som proffs i 8 år, så kan man inte göra annat än att slå det här med ett leende på läpparna, för det är så jädra skönt. En del tror också att man inte kan slå när det regnar eller när det är fuktigt, men tvärtom så är det mycket bättre, särskilt när det är kort gräs. Nu har det precis regnat så förutsättningarna är de bästa. När det har regnat eller på morgonen när det är dagg i gräset, då är gräset styvt och lättare att få av. En torr juli eftermiddag, ja då är gräset liksom vekt och hoptorkat och har mycket svårare för att gå av. Det här gräsklippet, det korta gräsklippet, är alldeles fantastiskt att lägga runt sådana här små plantor i täckodlingen, så skyddar man dem för torka och ogräset får lite svårare att ta sig upp. På den här ytan så kördes det gräsklippare för bara 2 dagar sedan, och jag ska bara visa att det funkar bra att stubba till det här med lien utan problem. Och ni ser, jag behöver liksom inte ta i, men så länge det är vasst och bra inställt så jag behöver inte ta i med någon särskild kraft, utan det går av ganska lätt. Ett litet lätt tryck bara ner mot marken. Det är det enda som behövs, så att lien verkligen sveper nära. Det är så när lien är riktigt vass så är det egentligen inte själva motståndet i att skära av gräset som är något motstånd. Utan det är snarare det att man flyttar gräset från ena sidan till den andra. Så ju högre och tyngre gräs det är, desto mer tyngd och jobb har man att flytta. Som här, när det inte är någonting att flytta i princip, då går det liksom, ja, då behöver man ingen kraft överhuvudtaget.